Så, då har jag fått tummen upp att börja. Varmt välkomna till det här seminariet som vi på NOD ordnar tillsammans med ABF Stockholm. Det är roligt att vara här, sitta här tillsammans med Veronica och Anna som jag strax ska presentera. Jag heter Karin Neuhaus och jag är verksamhetschef på NOD. Och NOD kanske inte alla känner till, det är en förkortning för en verksamhet som heter Nationellt organ för dialog och samråd mellan regeringen och det civila samhället. Och den där titeln, den är ganska uttömmande. Det är också precis det som vi på NOD jobbar med. Dialog och samråd mellan den offentliga sektorn och civilsamhället. Och på olika sätt ser vi till att de här två parterna får möjlighet att prata med varandra om viktiga frågor för dem båda. För drygt ett år sedan, vi sitter ju här faktiskt på riktigt idag, mitt i Stockholm på Sveavägen och tittar ut på människor och kan vara i samma rum. Och för drygt ett år sedan så slog ju pandemin till, som vi alla vet vid det här laget. Och NOD styrs av en styrgrupp som består av representanter från regeringen och från det civila samhället. Och det stod ju ganska snart och fort klart att den här utmaningen kommer på alla sätt kräva alla våra resurser. Det var såklart en självklarhet från den offentliga sidan, men också en självklarhet för civilsamhället. Och där och då, för nästan exakt ett år sedan, så fick vi på NOD i uppdrag att arbeta med fullt fokus på pandemin och på de effekter som den eventuellt skulle kunna få på civilsamhället, framförallt med fokus på civilsamhället. En bärande del i det uppdraget blev att vi på NOD varje vecka till en början producerade lägesbilder där vi beskrev olika delar av sektorn, vilka utmaningar som fanns, vilka svårigheter man mötte på, men också vilka omställningar som gjordes. För det tror jag är en erfarenhet som både vi på NOD och andra har i samhället, att om det är några som är snabba på att ställa om istället för att ställa in, så är det civilsamhället. Och det var ju precis det som faktiskt hände. Det ställdes om, det digitaliserades och vi såg ganska fort att det också mobiliserades väldigt mycket för att bistå den offentliga parten i den här svåra krissituationen. Fram till idag under 2020 så blev det 13 sådana här lägesbilder som beskriver ur olika vinklar och vrår hur förutsättningarna för civilsamhället har varit. Och en av de här lägesbilderna beskrev situationen för den ideella kultursektorn. Förutsättningarna för kulturen har ju på ganska många sätt diskuterats under det här året, och den här lägesbilden som vi på NOD tog fram, som Veronica senare här alldeles strax ska berätta mer om, den försökte sätta fokus på just den ideella kultursektorn. Och med mig här idag i studion så har jag Anna Rydborg. Och Anna, du är ordförande för AX, som du ska, kan du berätta lite mer om sen vad det är. Och sen har vi Veronica Sandmon som är min kollega på NOD som har författat den här lägesbilden helt enkelt. Ni är jättevälkomna, ni kan få säga något lite kort själva om er själva sen senare. Och jag vet faktiskt att båda ni två, framförallt du Anna kanske, men jag vet att även Veronica faktiskt utövar kultur. Och det är en liten tanke som jag kommer bära med mig under det här seminariet. Så ska vi få återkomma till det lite senare. Men jag tänkte faktiskt göra så att jag ber dig Anna att inleda, för vi ska prata om den ideella kulturen, men vad är det? Alltså vad är egentligen ideell kultur? Vad definierar den delen av civilsamhället? Och hur skiljer den sig från det som man kanske skulle kunna prata om som professionell kultur eller kommersiell kultur? Kan inte du börja där? Och du får gärna presentera dig själv lite mer. Ja, jag börjar med att presentera mig själv då. Gör det. Anna Rydborg är då ordförande i AX, som är en samarbetsorganisation
inom ideella kultursektorn. Just AX samlar de ideella kulturutövarna, som sagt utövare, som jag också är, så det är utövarna och det är de rikstäckande organisationerna, kan också kallas för amatörkulturen. Och vi samlar omkring 20 stycken nationella förbund som i sig samlar flera hundratusen ideella kulturutövare i hela landet. Och om man tittar då på ideella kultursektorn i sig, så om vi tittar på kultursektorn i stort så har vi ju flera olika delar. Du har då den här professionella kommersiella delen, du har den offentliga kulturdelen, det är institutioner, det är teatrar som är finansierade av staten och liknande och så. Och sen så har du också då den här ideella delen, alltså föreningslivet. Och det är den som då vi står för inom AX. AX är också medlem i Ideell Kulturallians, som då är en del av NOD, och där finns jag i styrgruppen i just NOD för Ideell Kulturallians. Ideell Kulturallians samlar ju större delen av ideella kultursektorn. Och det är ju ideella, det är föreningsliv, det är de som utövar. Men det är också de som arrangerar kultur. Det kan också vara se till att det är kulturarven. Det finns jättemycket arbetslivsmuseum runt om i Sverige som drivs av de här ideella föreningspersonerna för att det ska kunna finnas tillgängligt. Och sen också mycket hembygds eller ska man säga samlingslokaler. Studieförbunden är också en stor del av den ideella kultursektorn. Men absolut samlingslokaler som Folkets hus och parker och Bygdegårdarnas riksförbund och liknande och så. Ja, lite kort för att se vad är vi ska prata om. Det är just den här delen i den ideella kulturen vi ska prata mest om idag. Så. Och möjligen är det inte riktigt den delen som har hörts mest under det här året också. Så det är också en anledning till att belysa den extra just idag. Ja, men tack Anna. Hoppas att vi har med oss den liksom inramningen av det här seminariet idag. Vårt uppdrag, NODs uppdrag under den här pandemin, var ju att spegla förutsättningarna för civilsamhället under den här pandemin, precis som jag nämnde. Och där såg vi att kanske var det så att den här sektorn hade lite svårare jämfört med andra att ställa om. Alltså det blev ju ganska tydligt att det är uppenbart svårare att musicera eller sjunga eller vad det än må vara på Zoom och Teams än vad det är att kanske bedriva möten eller ha en bokcirkel eller nog även det också kultur. Men jag tänker att vissa delar av kulturen hade stora utmaningar i den här digitala omställningen. Och jag tänker att jag ska lämna över till dig Veronica, för du har ju varit en från oss på NOD som faktiskt har skrivit den här lägesbilden. Så jag tänker att du ska få berätta lite om det arbetet. Vilka involverades? Hur gjorde du det här arbetet? Men också med vilka förväntningar hade du innan? Vad infriades eller inte? Och vad tycker du att du lärde dig eller fick veta mer om? Eller? Om du har lust att berätta lite om det. Så. Absolut. Och jag börjar nog i den vad jag fick lära mig, ärligt talat. Just den här skillnaden mellan ideell och professionell kommersiell märkte att jag inte hade så bra koll på. För det är inte den som har hört. Det har jag hört ganska mycket om kulturen nu under pandemin, men jag insåg när jag började gräva nu i ideella kultursektorn så hade jag lite att det handlade om biljettintäkter, alltså förlorade biljettintäkter, inställda turnéer och så. Och att det är den sidan vi har fått sett lite under pandemin. Och så började jag gräva och då insåg jag hur bred den är, hur mångfacetterad, du var ju verkligen inne på det, att det kan vara och också så här, olika stora muskler inom sektorn, som så här, folkbildningen har ju stöd från flera olika instanser och så. Så det var jätteallmänbildande för mig. Jag tycker ändå att jag konsumerar ganska mycket kultur och så, det har man ju märkt som du sa, att nu, det har ju hänt att man inte har kunnat göra det nu. Men det jag verkligen lärde mig var hur mycket civilsamhälle där, eller vad man ska säga, att det handlar mycket om att organisera människor runt intressen och inte bara för att bana vägen till en karriär eller på det sättet, utan att det handlar faktiskt om att det ska vara lättillgängligt och finnas utanför storstadsområdena och liksom vara
ja, erbjuda kultur på olika sätt. Mm. För där vet ju Veronica att du har faktiskt nämnt att inkludering var ett ord och begrepp som liksom väcktes mycket hos dig i arbetet med den här rapporten. Verkligen. För att, och nu hoppar jag lite, men en tydlig slutsats som många samlades i var ju att det var att man hade en stor oro för att engagemanget helt skulle försvinna och vad som hände då. Och i det så var det också oro för vad som hände med liksom demokratin och delaktighetsmålen i kulturpolitiken och så vidare. Att det finns alltså redan marginaliserade grupper som samlas i olika lokalföreningar eller som liksom får en plats inom kulturen. Att man är rädd att det ska försvinna helt. Och vad händer då med kulturen? När det blir, då blir det väldigt homogent både i utövandet och i liksom konsumerandet av kultur. Så. Där, om jag får bryta in det. För där är du inne på en jätteviktig del om man tittar på ideella. Lite som jag var inne på, skillnaderna, vad som kan vara ideella kulturen är en sån som finns i hela landet. Och vi vill att kultursektorn i stort ska finnas i hela landet, det står i de nationella kulturpolitiska målen. Mm. Men Myndigheten för kulturanalys har ju tagit fram en rapport om kulturgeografin, hur den ser ut i Sverige och hur regeringen har nått upp till de nationella kulturpolitiska mål som släpptes i slutet på 2019. Mm. Och den rapporten tar ju just upp det här utmaningen i att man inte når det här delaktighetsmålet, att du, alla ska ha rätt att delta och ta del av kultur. Delta i, alltså utöva, eller ta del av kulturen. Mm. Och där är ju ideella kultursektorn så otroligt viktig och inte har fått den belysningen som den borde i en sån här pandemi. För att det är ryggraden, det är en del av ekosystemet och kärnan i hela också demokratiperspektivet. Och vi, föreningslivet i stort är ju också demokratiperspektivet som man lär sig att vara i en demokrati. Mm. Men att det ska är din demokratiska rätt att du ska få kunna ta del av kultur och delta i kulturen vart den bor. Mm. Därför är den så viktig att hålla fast vid. Och det som du och jag pratat om lite förr också, att det är en så viktig del av folkhälsan som ju har varit väldigt mycket på tapeten, såklart. Just det, vad gör man för att må bra helt enkelt? Precis, och att det är väldigt tydligt mellan idrotten och att det har varit det under pandemin. Mm. Det är ett lika med tecken. Men att... och var det någonting som du kunde få höra i arbetet, att vi längtar efter den här? För jag tänker det finns ju det här perspektivet att vara publik och ta del av kultur. Det kan ju kännas nog så fattigt efter ett sånt här år när jag inte har fått möjlighet att gå på och se kultur eller ta del av kultur. Men jag gissar att det också handlar väldigt mycket om utövande. Att man inte får musicera eller utöva den kulturform som man... Precis, och det var, alltså dels så var det ju, eller det var också en tydlig slutsats att så här, det ekonomiska med biljettintäkter och så vidare var ju en grej, men vissa upplevde ju inte det som ett stort problem, att så här, vi har inte så mycket utgifter nu, så det är inte ekonomin som är det värsta. Mm. Men den psykosociala miljön som vi skapar i vår förening, eller alltså så här, den positiva då, psykosociala miljön, där folk får komma och träffas och utöva kultur, liksom, musicera ihop eller spela teater eller lama eller vad det än kan vara. Liksom. Det kanske är det viktiga du har på veckan där du träffar andra folk utanför din familj i alla åldrar. Och så får du inte det nu, vad händer då med en? Ja men verkligen, det var jättetydligt. Och om vi skiftar till dig då, Anna, hur var det att om det... Alltså det tänker jag att det blir svårt att sammanfatta något vi redan är i, men vi kan åtminstone blicka tillbaka. Om du skulle titta på det här året vi har bakom oss, hur har det varit att befinna sig mitt i brinnande pandemi? Ja, vi har ju levt med det här ett år. Det är ju helt det är så konstigt på ett sätt, men det har vi ju. Och om vi tittar tillbaka från ett år tillbaka och när pandemin verkligen slog till. Då var det ju som att alla ridåer bara stängdes över en natt. Alltså det bara stängdes och det blev tyst och det blev tomt. Det behövdes ju för att vi är i en pandemi, vi är i en kris. Det är en självklarhet så att det behövs. Men först var det ju bara stänga ner, vi visste inte hur lång tid det skulle ta. Det kom ju
krisstöd relativt fort från regeringen som just ideella kultursektorn blev ledsen och senare välkom att det riktades inte till den ideella kultursektorn utan det var mer av kultursektorn i professionell art som det stod. Och vi är ju som sagt mitt i det nu, men det har ju haft på ett sätt lite olika faser om jag själv skulle värdera det så. Mm. Så först var den här nedstängningsfasdelen, sen när samhället inser att vi kommer leva med det här hyfsat länge, då måste vi göra om någonting. Och då har det skett jättemycket omställning. Ja, inte första månaderna så, i alla fall i slutet eller just under sommarperioden eller efter sommaren skulle jag väl säga började det komma igång att du kanske, om man tittar på utövarperspektivet, började träffas i mindre grupper och utöva det. Ja. Folkhälsomyndigheten kom ju till och med restriktioner hur körsångare kunde utöva. Dels så sa man att ni måste stå mycket längre ifrån varandra för att det är mer smittorisk för du sjunger rakt ut. Just. men också för danssektorn, för dem att få det var ju en jättemöjlighet att kunna ha tydliga restriktioner att anpassa sig till och sen... Vi vet ju jättemånga körer som repade halva kören varannan vecka exempelvis för att kunna göra det här ändå. Och hur gick det då? Var det liksom möjligt? Kändes det som en tillräckligt okej ersättning? Ja, men det är ju reflektioner som jag drar ifrån det jag har sett och så känner jag ju att vi kom till ett sätt i början på hösten där det ändå gick och på något sätt finnas i kulturlivet och en pandemi samtidigt och du kunde utöva, du kunde gå på några saker som fanns eller det här digitala hade kommit igång lite och du var ändå okej med att se saker digitalt och hade inte blivit trött än. Mm. Men sen kom ju sista spiken i kistan nästan när det blev ännu tajtare restriktioner. Vi kunde ses bara 4 eller 8 personer där senare på hösten. Och det är väl från det så har det ju varit, det här fysiska har ju varit helt tomt i princip. Dubbelridå. Men då var vi redan i omställningsfasen. Saker sker ju digitalt. Det här kommer aldrig kunna ersätta det fysiska mötet. Dels, det pratade vi om, det här om man ska gå och titta på kultur, alltså vara publik. Du kan ju vara publik hemma från soffan. Men det är ju inte alls samma sak som att ta med dig din kompis, gå och titta, du tittar på någonting. På vägen hem så reflekterar du med kompisen troligen utan att du tänker på det, så pratar du ofta som det du har sett. Och liknande, och det får vi inte alls på samma sätt när vi sitter hemma och kan konsumera det. Så det blir något helt annat att gå till den fysiska platsen. Ja, men alltså det är ju en jätteutmaning. Alltså sektorn brinner ju, om vi tittar på lokal nivå, så föreningslivet klarar ju inte länge till. Och de behöver ju verkligen hjälp. Och det är ju som jag sa tidigare, det är ju ryggraden i kultursektorn, är ju det ideella kultursektorn. Men du nämnde Anna att de första stöden som kom var inte riktigt anpassade ens efter det ideella kulturutövandet. Och att det ändå hände någon form, det blev någon skillnad där. Hur tycker du att det, hur har den utvecklingen varit under året? De här, NOD vet jag ju, har märkt att NOD har blivit jätteviktig i den här pandemin för som en samlingsorganisation. Så är det ju i ideella kultursektorn också, som ideell kultur, allians och liknande organisationer som axeln, jätteviktiga för att samla och påverka. Så ideella sektorn, kultursektorn har ju påverkat väldigt mycket, har haft flera möten med kulturminister och kultur politiker och liknande och så, och de har ju anpassat. Kulturrådet har haft många webbinarium eller möten med dem och så för att kunna anpassa. Så de två senaste utlysningarna har ändå haft en del som går till främjande insatser inom amatörkulturen, beskrivs det. Okay. Jättebra. Det är fortfarande inte det för organisationer på nationell nivå. Och här är det ju på något sätt då, hur ser det ut just nu, så kan man få lite hjälp på nationell nivå, nationella organisationer. Men det är ju väldigt osäkert hur det ser ut på lokal och regional nivå. Och det gick faktiskt, det här har varit en gråzon. Har de fått stöd? För det behövs pengar. Hur mycket vi än vet att det är svårt att prata pengar ibland, så bara det behövs pengar in i den här krisen. Det vet vi att det finns för andra sektorer också. Och just postkodslotteriet
såg det här att ja, men de lokala får ju ingen hjälp. De måste få hjälp. Vi vill hjälpa ideella kultursektorn lokalt. Så de kontaktade Ideell Kulturallians. Och så Ideell Kulturallians har ju fått ett uppdrag, eller genom dem så har vi just nu igång en ansökningsperiod där ideella föreningar kan söka om bidrag för att kunna ställa om sin verksamhet. Det är omställningsstöd. Just det. Och det här har ju inte regeringen kunnat, det här har inte regeringen gjort. Jag säger inte kunnat gjort, för det skulle de kunna gjort. Men också kommuner och regioner har ju inte levt upp till vart de skulle behöva vara, för att de lokala behöver ju det här. Så där är vi ju nu, om vi tittar på nu i en verklighet, så vi är ju mitt i fortfarande. Och det är svårt att dra vissa slutsatser redan nu när vi är mitt i. Men det blir mycket teknikaliteter med stöd och bidrag och olika varianter för det. Men jag tänker att det låter också som det du beskriver, som en tid där representation har varit ganska viktig. Det är svårt för varje enskild förening att höja sin röst. Då. Ser du att det här på något sätt har förändrat eller stärkt er sektor som en röst? Ja, jag tycker nog det. Jag tycker det. Om jag tittar på kultursektorn i stort, så vet jag att det finns mycket fler sektorer överlag inom sektorn som samarbetar. Mm. Det gör det också speciellt inom ideella kultursektorn. Ideell Kulturallians har fått fler medlemmar under året. AXA har fått fler medlemmar under året. Man ser värdet i att samlas i de gemensamma strukturerna. För det är så vi kan... Det är ju så viktigt som en organisation för AX. För mig som ordförande är det ju jätteviktigt att alltid vara uppdaterad om nulägesbilden för medlemmarna. För att föra vidare det här. För medlemmarna har ju tillräcklig kris att klara sig och hjälpa sina. Medlemmar hos oss är ju då de nationella jag pratar med. Och de behöver ju hjälpa sina lokala. Och därför måste ju jag kolla med de nationella. Hur mår era lokala? Och jag pratar med beslutsfattare. Sen... försöker vi också få beslutsfattarna att lyssna och ha möten med våra nationella medlemmar också. För beslutsfattarna inte bara ska höra från oss hur sektorn mår. Och vad skulle du säga har varit det mest akut? Eller mest, vad har du fått mest ont i magen över det här året? Alltså det mest akuta... engagemanget absolut, som du har lyft. Det var inte det först. Först var det verkligen, oj, vi måste få in pengar för att verkligen klara de första månaderna, och så visste vi inte hur långt det blev. Nu är engagemanget. Hur många är kvar när pandemin är över? Hur många ideella är kvar? Har vi tappat en hel sektor? Tittar vi på utövarsidan, är det många som har slutat att utöva som har lagt ifrån sig sitt instrument eller sin teaterengagemang och inte kommer komma tillbaka? Vad händer då? Så det är ju... ja, det är ju det akuta nu. Alltså, vart står vi när det här är över? Det är en väldigt sorglig bild att se liksom det där instrumentet som så här får vila i sin låda. Eller, eller vad än det var, någon nothög eller något manus eller någonting. Så vi får väl verkligen hoppas att vi kan se någon ljusning även där. Men stort tack, Anna. Det är så intressant. Och jag vet att du är noggrann med att säga, det tycker jag är så bra, att vi är faktiskt fortfarande mitt i det. Vi kan titta tillbaka lite grann, för vi har haft ett år och vi har haft med oss det, men vi vet inte alls vad det kommer bära iväg. Det är liksom svårt att föreställa sig en sån stor omvälvande förändring av en hel sektor faktiskt. Jag tänker så här att, Veronica, om du har lust att liksom fylla på lite grann utifrån de svaren som du fick i vår lägesbild, så vet ju jag att du har ett exempel, så ett särskilt exempel som vi faktiskt ska lyfta lite extra bara för att det var intressant. Kan inte du berätta om det? Det var Konstfrämjande. Ja, men precis. Jo, men det har ju mycket med att det är som bredd och alltså som mångfacetterad sektor. Där Konstfrämjandet då, berättade till exempel den representanten var väldigt noga med att nu är det mycket olika liksom, delar i, även i Konstfrämjandet, men det de hade kunnat se utifrån sin kulturform var att de fick en bra utmaning
i pandemin. Eftersom de ser sitt, alltså konsten har i uppdrag att tänka om samhället. Och att det nu kom en utmaning där så här, okej, nu behöver vi vara med och tänka om. Och hur gör vi, att de hade fått upp, alltså mycket det här, jag hamnar på det hela tiden, men det här inkluderingsperspektivet. Och hur, hur har vi inte haft de här strukturerna på plats innan, liksom, där, där man snabbt kommer in i liksom, demokratiska processer, årsmöten och så vidare. Vilket var ett helt annat sätt, tycker jag, så, att se på det. Vet du, vad blev effekten? Kunde man se någon? Alltså, just han pratade ju för sig om att, igen, att det var så olika bland medlemmarna. Men det som var, det han kände att han ville ta med sig var att dels eftersom importen av konst, alltså den internationella konsten, hade behövt stoppas till exempel, så behövde man fokusera mer på vad som fanns i landet. Mm. Och då kunde man gå ner på lokal nivå och se liksom att här behöver vi stötta lokala initiativ eller lokala konstnärer och så vidare. Att, så här, att det fanns ett värde i att så här, blicka inåt på det sättet och i det kunna få... och ja, men, tog upp miljöperspektivet i det, att så här kan konsten vara, liksom, främja ja, men, miljöfrågan eller liksom så. Så det, ja, det var ett annat sätt att se på det. Men sen så var det ju också digitaliseringen som kom upp på olika sätt. Där ja, men, just den här organisationen såg det som att här, de hade kunnat komma närmare medlemmarna. På ett sätt. Samtidigt som vissa kände tvärtom att så här, vi, det finns liksom ett digitalt utanförskap som vår verksamhet har kunnat hjälpa till med förut. Att så här, vi ses och så har man en gemenskap och helt plötsligt så är det saker som står i vägen för det. Som gör det svårare med årsmöten eller liksom att känna sig delaktig på olika sätt. Så. Men det, ja, det var väldigt olika och igen det då att så här, liksom bredd och olika typer av... Nu kanske konsten på vissa sätt inte har varit mest lidande. Eller vissa delar av konsten liksom. Så med bildeffekter och så. Men, ja, och vi kommer ju lära oss av det här. Det är ju fortfarande... Hur hemskt det än är att vi är en pandemi. Så är det ju fortfarande en omställning. Och det finns ju saker att ta med sig självklart. Som kan utveckla sektorn. Och det är ju det som är kul. Och här har de ett... speciellt tänk och det kommer ju, alltså det är ju möjligheter, ja men nationella kulturpolitiken har inte uppnått och når alla i hela Sverige. Ja men hur kan vi göra det på ett mer bättre sätt nu? Kan man använda de digitala verktygen mer för det? Inte att du ska sitta hemma i soffan men du kanske kan gå till din närmsta samlingslokalen, Folkets hus eller vad det nu är och titta på en live-föreställning och den sker på 10 olika platser i Sverige eller den filmas på ett ställe men livesänds bara på den samlingslokalen, inte att du kan gå in på din Facebook hemma utan det finns ju de där möjligheterna för då går du till platsen, du är där med dina vänner, du tar emot, du kan ha det här sociala, du kan ha de här diskussionerna som var berörd i det här och så. Så det finns ju jättemöjligheter framåt. Det gör det också. Just nu behöver vi rädda så att vi kan ha det där sen. Så att det finns möjlighet att planera framåt. Men vad skulle du säga, Anna, vad är det som krävs för att ni ska kunna börja planera framåt? För det är ju en sak att vara visionär, tänker jag. Men vad behöver ni ha på bordet i er sektor för att verkligen kunna sätta ner och börja planera? Pengar först, de ekonomiska resurser verkligen så här att se till att sektorn inte blöder ut. Nu blöder vi, ska vi blöda ut eller inte? Stoppa blod för blod. Ja. Precis, det ska vi inte prata. Sen också en tro på sektorn. Och att ideella kultursektorn är ryggraden. Vi kan vara de som når ut överallt. Ideella kultursektorn är på ett sätt hyfsat billig att satsa på. Det görs väldigt mycket av lite pengar. Offentlig sektorn är ju jättebra, kostar jättemycket. Institutioner kostar jättemycket. Ska en institution nå ut i hela landet kostar det jättemycket. Och de sakerna. Så att tro på sektorn. Och sen också tro på nu när vi kommer komma in i en omstartsdel eller en övergångsfas som kommer vara rätt så lång, längre än vad vi tror, gissar jag. Att
när vi får börja öppna upp, att våga tro på att vi kan arrangera smittsäkra evenemang. Just det. Alltså vi kan det för mindre publik, men våga tro på sektorn. Mm. Vi är jätteredo så länge vi får, liksom, så länge det finns möjlighet. Ja, precis. Ja. Det ska finnas möjlighet, vi ska inte ha någon ökad smitta så, men det ska finnas möjlighet att just tro på, för vi är redo att kunna öppna upp. Vi ska återkomma till det, men vi har faktiskt fått lite frågor här. Och då tänker jag att du får ta den, Anna. Det står så här: vilken kulturform riskerar att drabbas hårdast av coronapandemin? Mm. Är det musik, scen eller konst, skulle du säga? Med reservation för att jag inte har koll på exakt alla kulturformer. Jag tror det är jättesvårt att säga. Nu kommer jag från musikvärlden mest. Och jag ser nog den och ser nog att vissa delar i musik... Jag har nog bäst koll på musikvärlden. Så på ett sätt skulle jag kanske säga musikvärlden. Teater, ja, är det svårt att säga. Det du just beskrev var ju en möjlighet till någon slags semidigital verklighet kanske då. Där man ändå sänder en föreställning. Men jag gissar att musicera tillsammans är ganska... Det är, jag tänker att det är poängen med en orkester. Att det man faktiskt sitter tillsammans nära. Och det går att göra faktiskt digitalt. Inte via Zoom, men via andra program. Men då är det väldigt mycket tekniskt in. Så du ska alla kunna det. Du ska ha en jättebra internetlina rakt in i datorn. Så det är mycket sånt som inte kanske funkar på... och du ska inte kunna sitta i din lägenhet kanske, för du står grannarna på sen kväll. Så att det är mycket sådana saker också. Det är jättesvårt att svara på den. Om jag får tänka hejvilt, så hantverk behöver ju vara nära någon att se. Men där kan jag också se en möjlighet. Hur kan vi ha mer alltså hemslöjd och så, tänker jag. Hur kan vi ha mer hemslöjdskurser digitalt? Det är kanske en möjlighet att ställa om delar av det till det som kanske... De är ju självklart väldigt drabbade. Men en orkester eller kör digitalt är svårt. Och sen den här frågan, vi har ju varit inne lite på det. Tycker du, Anna, att staten bör stödja kulturen ytterligare, och i så fall på vilket sätt? Du har ju varit där lite. Vill vi ha kultur, vilket är en jätteviktig del i vår demokrati och i samhället, så ja. Det behövs. Ideella kultursektorn främst där. För kulturen i stort har fått en del bidrag, det behövs mer, men just att inte glömma ideella kultursektorn. Det går inte att trycka på det mer än så. Det är så lätt att prata om kulturen i stort, för att det är personer som har missat sitt jobb. Alltså jag förstår verkligen. Det är jätteproblematiskt. Vi kommer att stå utan professionella musikkårer eller körer och allting, för de har också lagt sina instrument på hyllan. Ja. Och det kan väl vara en viktig sak att bara ta med sig. Att det finns ju ingen anledning att jämföra lidande. Nej, egentligen. Det är verkligen jättemånga som blir utsatta på alla möjliga sätt, men det är ändå viktigt att kunna få titta på en fråga ett litet tag, tycker jag. Men det är en fin övergång här till nästa fråga som är: vilka konsekvenser kan en minskad kultursektor få för just demokratin? Och nu har du nämnt det flera gånger, att den ideella kultursektorn är en garant för demokrati och en bidragande komponent i ett demokratiskt samhälle. Kan inte du utveckla det lite? Hur hänger de där ihop? Men alltså, få ta del av kultur, det utvecklar dig själv. Alltså, du utövar inte bara, åh, jag tycker det är kul att sjunga. Det gör någonting med dig när du får stå där och sjunga. Du får vara en gemenskap av någonting, bara en sån sak i utövarperspektivet. Men också ta del av, du kan ta åt dig, tittar du på en teaterpjäs så kan det vara behandla ett jättesvårt ämne. Som kanske är jättesvårt att prata om, men att få se det visualiserat. Och sen då gå tillbaka och tänka, men vad var det precis jag såg? Vad tycker jag om det här? Det är en jättestor bildningsresa att ha kulturen, ett starkt, rikt kulturliv. Så att utan kultur skulle vi nog inte fundera och utveckla så mycket som människor. Ja, det är en viktig grundbult. Var det någonting, Veronica, du såg i rapporten? Ja, demokratiperspektivet? Ja, ganska mycket. Och då var det mycket i relation till unga också. Att så här, för det var ju många som var inne på det. Att i engagemanget så var man rädd att förlora många unga, till exempel. Och att man då så här, utan att man vet om det ibland, så är ju kulturen till exempel en
inkörsport till demokratin, att det är ens första möte med föreningsverksamhet och att man får sitt demokratiska lärande därifrån. Och då tänker du mer på det som sker runt omkring i föreningen, eller är det, för det är ju två perspektiv, fina och viktiga perspektiv av demokrati, att också lära sig att gå på årsmöte eller ta del i en demokratisk process. Ja, men precis, för det var ju den grejen att man får öva upp liksom ledaregenskaper, vara lyhörd och känna in och liksom ge plats, alltså allt som är så här, behövs. Ja, men precis, det är två olika saker, absolut. Men den grejen snappade jag upp där i alla fall, att det var återkommande, att så här, vi tappar en demokratiskola på något vis, eller ett demokratiskt lärande. Ja, som ju är en kvalitet som vi ofta pratar om med civila samhället och föreningsfrihet och möjligheten att engagera sig och involvera sig i frågor som en demokratiskola. Barnkonventionen har ju ett kapitel där det är just att barn har rätt att delta i kulturlivet. Och vi har ju den i vår demokrati, för det är viktigt för våra barn. Det säger bara en sån sak. Och varför ska vi då delta i kulturlivet? Ja, du idrotta, för det är viktigt på ett sätt för din hälsa. Kultur är absolut viktigt för din hälsa. Det finns jättemycket studier på hur viktig kultur är för hälsan också. Så det är ju ett hälsoperspektiv i det. Din demokratiska rätt till det. Just det. Vi ska ta tack för alla frågor förresten. De är vi väldigt glada över. Sista frågan då tror jag kommer bli, och det har du också varit inne lite på, men du får gärna förtydliga det, Anna. Vad ser man för skillnad mellan storstad och landsbygd i det här, i den här pandemin, i relation till din sektor? Jag har ju mest koll på skillnad nationellt och lokalt. Inte just en storstadsregion eller landsbygd på ett sätt. Men i en storstad finns det ju mycket mer. På en landsbygd är ju kulturen och den här samlingslokalen kanske så otroligt viktig. Du har en plats där du samlas och klarar inte den av sig genom pandemin. Vad har du då att gå tillbaka till när pandemin är över? Så att det är mycket mer skört på landsbygden. För att det är det som oftast, i många bygder så samlas man, alltså du har din mindre orter, du har verkligen din kärna i kulturen. Kulturen är mycket levande i vad du gör tillsammans på landsbygden. I en storstad finns det så otroligt mycket att ta del av, så att det kan försvinna i. Och det kommer ju finnas kvar saker i storstaden, kanske inte då lika mycket, men försvinner en sak i landsbygden så är det ingenting kvar på den orten. Nej. Försvinner en sak i Stockholm så är det jättesynd, men det är mycket annat kvar också. Just det. En sak som jag snappade upp i det också var att så här, i stadens ytterkant, eller liksom i socioekonomiskt utsatta områden i städerna, så är det också ett problem. Även om man är nära staden, när det lokala liksom försvinner där. För att det har med så mycket att göra, det har med plånboken att göra och det har med olika typer av koder liksom. Så blir det ett problem även i storstäderna, men det handlar mer om socioekonomiska förhållanden där kulturen har kunnat vara en garant för liksom ett aktivt liv eller en fritid. Och vi ser att utsatta grupper blir än mer utsatta. Viktigt tillägg. Jag tänker att vi ska börja nosa lite på framtiden. Det har kommit en fråga här som är, vilket var det mest överraskande resultatet som vi såg i studien? Jag tänker om du ska svara på det, Veronica, överraskande för dig kanske eller för oss. Men jag tänker också så här, vad såg du i den här rapporten gällande framtid och vad man ser nu och framför sig? Det var ju olika saker. Det var ju som sagt vissa positiva saker. Att till exempel att kulturpolitiken har liksom seglat upp på agendan. Att man hoppas från att man märker också det viktiga i, som du säger, att den ideella kulturen är ryggraden och så vidare. Sen var det väl också att det har, den ekonomiska biten, att det är så stora skillnader inom sektorn. Liksom, att man ser till exempel att studieförbunden till exempel har andra typer av muskler, men inom så finns det ju kulturutövare som har
Men också en, alltså, en sak jag tänkte på nu när vi pratade om det professionella och ideella var ju också hur mycket det hänger ihop på olika sätt. Att man riskerar att det inte kommer fler professionella, eller liksom att man får det kulturutövande. Och också att när det försvinner, det var revyförening, alltså nationella revyförening, sa till exempel att deras ljud och ljus, alltså tekniker, när deras uppdrag försvinner och den ekonomin liksom dras undan, så påverkas den ideellas verksamhet och så. Hur mycket det hör ihop, och att så här, hoppet nu är att hela kultursektorn lyfts, men att den ideella behöver synas mer, och ja, just den sammanflätningen, att man kan inte glömma bort en del av sektorn. Och jag tänker, Anna, du får vänta lite med framtiden, för att det är ju faktiskt en fråga jag fått. Skulle du säga att den ideella, du var återigen där och jämför vem som har drabbats värst, men på, vad finns det för konkreta skillnader, tänker du, i hur den kommersiella respektive ideella kultursektorn har drabbats i den här pandemin? Egentligen är inte skillnaderna jättestor. Alltså alla har haft problem med biljettintäkter som du pratade om tidigare och så. Professionell kommersiella sektorn kommer tappa utövare av professionell, de som jobbar med det, alltså proffsmusiker. Ideella kulturen kommer tappa amatörmusiker. Så att liknande. Ja, det är liknande, bara att den ideella kultursektorn har inte fått den uppmärksamheten, och det har visat att vi också finns där och blöder, utan det är kulturen i stort. Just det. Det och är lite plantskola nu, skulle man ju kunna gissa. Det är väl, jag tänker det är väl få som kliver in på om du ska en kommersiell ha arena omedelbart. Ja, om du ska ha en spets så behöver du en bredd. Och bredden finns ju självklart i ideella kultursektorn, men också det här vikten av det livslånga utövandet. Det är ju så viktigt att kunna livslångt ta del av kultur och så. Så om vi ändå sätter lampan på framtiden nu då, vad tänker du om framtiden, Anna? Vad behövs utöver det vi redan har nämnt, och framförallt vad ser du framför dig nu? Vi har långt kvar. Bara för att vi har ett vaccin och sen när merparten kommer vara vaccinerade, så är det inte bara att vända blad och alla ridåer går upp igen. Där kommer vi inte vara, för vilka ridåer är det egentligen som går upp är ju första frågan. Just det. Krisen har vi varit inne på att fortsätta. Det som har varit väldigt bra är ju de här främjande, nu är det väldigt specifikt detalj, men det har ju varit krisstöd för främjande insatser, att det behöver fortsätta. Men sen också, vi kommer till en ny värld, det är ett nytt normalt kommer det vara, det kommer vara mer digitaliserat. Så att omställning på det sättet, om något sätt att man behöver se över mer långsiktiga stöd, inte bara krisstöd, alltså hur ger vi statliga stöd, och det också kan gynna den digitala delen, så att organisationer jobbar med den behöver vi. Men också, ja, tiden är jätteviktig, det är en omställning som kommer ta tid. Just nu är det en utredning tillsatt, återstartsutredningen för kultursektorn. En superkort utredning. 6 månader fick de först, sen fick de 3 månader förlängt. Så tack och lov 9 månader, men det är jättekort för att vara en utredning. Den här är däremot jättespännande, ska det bli att följa den här, och den är så viktig. För det, jag skulle nog säga, utan att jag kan sitta här och hitta på mycket, så viktigt att lyssna på vad kommer de fram till. För de ska ju titta på det här och se vad kommer behövas. Det de nu kan komma fram till på under den här superkorta perioden. Det tänker jag på. Men sen också just nu, och vad behöver vi kortsiktigt också, är ju tydliga besked. Alltså när kan vi förvänta oss att vi förhoppningsvis, alltså något datum vi kan sikta på att vi kan börja öppna upp smått eller liknande. Vi har fått dubbla besked. Ja, där folk, det vet jag att du nämnde lite innan. Har du lust att beskriva det? Nej, men Folkhälsomyndigheten säger ju att vi är snart inne i en tredje våg. Alltså det här var lite i början på mars, så att jag inte har daterade information just idag. Men vi är kanske på väg in i en tredje våg. Samtidigt, en av alla olika slags remissvar som har skrivits under hela det här året, har de då samtidigt skriver de ett remissvar att jo, men 11 april så kommer vi nog se att restriktionerna kan lättas.
För, så, men vad ger det för bild för oss? Ska vi stå redo då eller inte? Mm. Vi förstår att vi är i en pandemi, men vi vet att det här bereds på kulturdepartementet just nu. Vi vill bara ha någonting, alltså inte dubbla besked. Just. Något eller klara besked för att vi ska kunna veta. Mm. Ska vi börja titta på och tänka på att kunna arrangera i höst, då är vi nästan för sent ute redan nu. Just om vi ska sätta upp en teaterföreställning i höst. Just. Som ska... För det är inte så enkelt tänka som att man tar sina skor och går in på teaterscenen igen eller sätter sig. Det krävs ju naturligtvis planering och det som du också nämnde, Veronica, de här personerna som faktiskt är förutsättningen för ganska många människor som ska stå längst fram i något strålkastarljus eller vad det nu kan vara, att det finns många bakom också. Och jag vill också rikta mig till just kommunerna och regionerna. Vi under den här tiden, och vad behövs i en omstart? Behöver kommunerna och regionerna vara där och hjälpa till också? Är det i slags olika omställningsstöd, omstartsstöd? Är det regioner som ger bidrag till kultursektorn regionalt? Ska fundera på vad ska vi basera de bidragen på? 2020 är för vissa ett kanske bra år att basera på, för vissa är det ett hemskt år att basera på beroende på hur bidrag baseras. Just det. Och fortsätt ändå om inte verksamhet sker som vanligt, fortsätt att betala ut bidragen för att bidragen behövs fortfarande för att kunna göra en större omställning. Och sen behövs det satsningar på nationella och de här samlingsorganisationer som Axo, Ideell Kulturallians och så. Vi som organisation har ju gjort jättemycket mer jobb i pandemin. Och i alla fall som jag ser Axmedlemmar, de nationella, kommer få en annan roll i att hjälpa sina lokala att ställa om och lära dem med kanske hybridevenemang i framtiden. Just det, det är där. Hemslöjden vet jag gör flera digitala evenemang nu och en del hybriddelar, men det kräver jättemycket mer för ett nationellt kansli att kunna göra en sån sak. Och det nya normala kommer säkert finnas en del sånt. Och då behöver ju det kan inte sektorn göra helt själv. Och om vi tänker framtid, jag tänker på, nu vet jag att ni båda två utövar kultur. Veronica, vad längtar du mest efter? Vad kommer vara liksom det du väljer att göra när det får? Jag sjunger i kör. Och vi har haft mycket så här hybridlösningar på det. Men jag längtar ju bara efter att så här få, framförallt få träffa, kanske inte liksom uppträda det roligaste. Men att få träffas och sjunga, det är en jätteviktig del av min hälsa. Så. Men jag längtar så mycket också efter, alltså precis det du sa, att inte sitta i soffan och kolla på en musikal, utan att så här, faktiskt gå ut och konsumera och ha det här runt som man har sett som så här, det är ju en lyx på många sätt, men det är ju också en väldigt viktig del för att må bra och att få ta del, ja, men man lär sig otroligt mycket av, av det kulturella, det växer väldigt mycket, det vet du och jag också har pratat om, att så här, Det sätter igång mycket igen, som för mig är väldigt, väldigt viktigt. Det är väldigt mycket. Anna, ligger ditt instrument i en låda? Vad är det för det instrument? Det vågar jag inte säga nu. Mitt valthorn ligger i en låda. Jag hoppas inte min dirigent tittar på det här nu. Nej. Och jag hoppas att det får komma ut ur lådan. Ja, precis. Nej, men... I min orkester så jobbas det med digitala verktyget Yamaus eller så, jag vet inte om jag uttalar det rätt. Och jag har också tänkt att jag ska in i det. Mitt problem är att jag sitter i en lägenhet och kan inte störa grannarna klockan 8 på kvällen när jag spelar valthorn som låter rätt så mycket. Så det hoppas jag på. Och jag vill faktiskt återgå snabbt och bara säga en till sak som absolut behövs nu. Och börjar ske, vi ser ju hur saker ställs om och det är helt fantastiskt. Det här sociala vi har pratat om är så viktigt i kulturen också. Du är inte bara där för att träffa dina körkompisar och sjunga. Eller du är inte bara sjunga utan du är där för att träffa dina körkompisar också. Ja. Och det finns jättemånga ideella ledare som på Zoom, vecka ut och vecka in, sitter där med sin grupp. Ett spelmanslag och spela tillsammans. Och det låter inte bra. Men det är inte målet. Målet är att de ska sitta där och spela.
Och också kunna se då, hur får vi fler ledare att våga det här? För det är ett stort steg. Du är van att vara ledare, det kan vara en studiecirkelledare också för den delen. Du är van att vara ledare i din grupp, du är van att dirigera kören eller så. Hur vågar du som ledare ta steget från det fysiska rummet till det digitala rummet? För att hålla upp det engagemanget. Hoppas att det finns många som kan stötta varann och bidra med goda exempel. Och... Ja, Ax jobbar ju för att vi hoppas vi får bidrag från Kulturrådet för att göra det. Vi har sökt av det senaste krisstödet för att kunna hjälpa ledarna i vår sektor. Jättebra. Tusen tack för att jag fick prata med er här ikväll. Det har blivit lite mörkt till och med. Och stort tack till alla er som har varit med oss här på Facebook och tittat. Jag kan också, innan vi rundar av, passa på att säga att ni är mer än välkomna att kika på Nods aktiviteter. Vi finns såklart på Facebook och LinkedIn. Och det går också bra att teckna upp sig för vårt nyhetsbrev. Och några av de alla rapporter går att hitta på vår hemsida naturligtvis, så de kan ni också ta del av där. Och såklart tänker jag, om någon här som tittar har en fråga som ni tänker, ja men det här skulle vi behöva hjälp med, så ta kontakt med oss vet jag. Vi kan titta på fler sektorer. Men med det så tack för idag, tack till er, och jag vill absolut se det här valthornet uppe i lådan. Det får grannarna, alla annars grannar, det är okej. Vad bra. Stort tack för ikväll, hej då. Hej då.